Hej min vän. God morgon. God kväll. Hej då, vi ses snart. Vi ses snart. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Tack så mycket. Välkommen hem till mig. Snälla. Ursäkta mig, tack. Förlåt. Trevligt att träffas. Varmt välkommen. Ta hand om dig. En mamma kramar sin dotter. En pappa ler mot sin son. En bror pratar med sin syster. En pojke leker med sin syster. En mamma håller sin lilla son. En pappa går med sin dotter. En kvinna bär sitt barn. Två vänner skrattar tillsammans. Det här är en man. Det här är en kvinna. Det här är en pojke. Det här är en flicka. En mamma håller sin bebis. En lärare pratar med eleverna. En student sitter med sina böcker. En man vinkar till sin granne. En glad familj står tillsammans. Två vänner går tillsammans. En familj står nära varandra. En grupp människor är på gatan. Hon är glad. Han är ledsen. Hon är trött. Jag älskar dig. Vad heter du? Jag heter Johan. Varifrån kommer du? Jag kommer från Frankrike. Nu går vi.